Alltså det här är ju min livs viktigaste match. Det är ju så mycket heder som står på plats. Och både jag och Klara vill ju vara Sveriges boxningsdrottning. Visa att vi är bäst i Sverige. Så att jag har tagit det på fullt allvar. Och jag har varit på ett stenhårt träningsläger. Jag har varit på läger i 6 veckor. Och så var jag hemma i 2 veckor emellan. Men nu har jag varit i 1 månad på läger. Och tränat 2 till 3 pass varje dag. Vi har gått upp 5 månader och sprungit upp för ett berg i Frankrike som har liksom bara gått stup rätt upp för. Och det har varit vildsvin som har sprungit där, så att vår tränare har fått köra bil bredvid oss, så att ifall vildsvinen börjar jaga så har vi fått hoppa in i bilen. Så att det har varit liksom lite skräckinjagad förtjusning i uppladdningen. Tränaren är så otroligt hård och tuff. Så han har inte bara försökt liksom bryta ner mig fysiskt utan även psykiskt. Och förra läget inför förra matchen, då lyckades han, då bröt jag ihop och liksom började gråta. Men den här matchen så fick han inte nöjet, utan jag hade liksom bestämt mig att jag ska klara av allt den här matchen. Jag ska kliva in i ringen på lördag och känna att jag är mer förberedd än någonsin och att jag har klarat av allt som han kräver. Och det har jag gjort, och jag känner att jag har aldrig varit i bättre form. Vare sig fysiskt eller psykiskt på lördag, och det hoppas jag kommer synas i ringen. Thank you.